stolen. Aj! Kaptenen ser på lampan. Kaptenen ser på lampan. Det börjar bränna. Vet du vad, man kan bränna sig på ljusen där också, så var försiktig. Går du och dricker slattarna? Det är just glas. Den. Oj, vad sa det i rumpan? Vad ska vi ta för glas då? Här, ta lite. Det är just glas. Sätt dig ner, John. Sätt dig ner så får du. Sätt dig ner. Oj, tack! Åh, vad gott det var. Nej. Mjölk och juice. Okej. Det skär sig bara lite grann. Och ha mer. Ska vi skåla? Jag sitter. Ska vi Jag skåla? ska ha... Skål! Skål! Det är mörkt ute. Månen lyser och stjärnorna lyser. Den är på mätterama. Snart ska alla barnen sova. Kaptenen sig. Ja. Vi sagt kaptenen sig. Och så kan göra illa. Och så ont panna på lampan. Skål. Världsvant.